Berätta lite mer alltså, kring Burning Crusade, vad den expansionen handlar om egentligen. Ja, den handlar ju helt enkelt om att Illidan och hans trupper helt enkelt hade, ja, de hade börjat attackera helt enkelt, om man får flytta sig liksom till Outland genom de här portalerna. Och ja, han hade ju tagit över den här platsen nere i Shadow Moon efter, om det var Magferidon har jag för mig det, som sen hade förflyttat sig till Hellfire Peninsula. Och det är ju mycket där det kretsar kring hela expansionen, att Illidan är den stora slutbossen. Och ja, det är väl kort så här om vem som är the bad guy. Och man springer liksom omkring här, och han har ju sina undersåtar sen då, som man stöter på i raid-instanserna som är innan då Black Temple, där han håller till då. Kael'thas, Sunstrider, Lidvash, vad har vi med, alltså Magtfere, springer man också på det, som inte riktigt samarbetar då med Illidan, men som ändå är en av de hindren på vägen. Och på tal om det så tyckte ju väldigt många att fan, de tar ju alla de här stora namnen i världen i samma expansion och bara så här, pang, nu dödar vi dem. Och ja, jag kan väl delvis hålla med. Samtidigt tyckte jag ju det var kul att man fick springa på de här och möta dem som man har stött liksom på, oavsett om man då har spelat de tidigare Warcraft-spelen eller om man då har läst en massa lore. För det finns ju enormt mycket historia bakom spelet som inte avslöjas i spelen, utan som man kan hitta då på wiki-sajter och så vidare. Ja. Alltså just den här loren, alltså det och det är väl också det att Outland var den enda utanför världen, om man säger så. Precis. De andra alltså spelar ju sen ändå i Exakt, själva, i Azeroth, ja, i och skilda delar. Burning Crusade fick väl lite kritik för det, kan man säga. Att de Ja, det alltså var väl både och väl. ja. Att man liksom gick ifrån det, och Eller att det kan det blev vara just det att det är så. den första liksom expansionen, att den kanske var därför den fick det? Ja, alltså det är förmodligen det, för att det var helt annorlunda. Man bara så tog och förflyttade från en värld och sen höll ingen till i den gamla världen liksom, för att man förflyttade allt till Outland. Och visst, det var ju ett snedsteg på så sätt att man tog allt liv ifrån den gamla världen. Det var ju ingenting som baserades kring det direkt. Mer än att man hade vissa instanser som man nådde då genom vissa områden där. Men nej, som sagt, du såg ju sällan folk i Stormwind. Där såg du ju nästan aldrig någon. Utan jag tror det var Iron Fortress i så fall man höll till i, om man höll till någonstans, förutom idag Shattered City, som var huvudstaden i Burning Crusade. Och för då på Horde-sidan så var det ju Orgrimmar som gällde, om man då inte var i Shattered. För helt dött i Undead City, det heter det väl? Andra sidan. Under City heter det. Och ja, du såg ju aldrig någon i varken Draenei's nya stad eller Bloodelves stad. Det gör man nog fortfarande inte. Men liksom så här, man får flytta allt liv till Outland i stort sett. Allt PVP-ande så såg du ju där. Det var ju ingenting i Azeroth. Men, och det var ju nästan samma då med Wrath of the Lich King. Ja, Där flyttar man fast till Dalaran. ja, precis. Fast ja, det var ju bara huvudstaden som var Dalaran där, ja. Och visst, alltså det var väl också mycket så, men det var ändå mer bundet på något sätt till Azeroth, kändes det som. Men jo, jag tror också mycket att det får flytta väldigt mycket liv ifrån Azeroth fortsatt. Men ändå kändes det kändes liksom ändå mer som samma värld, bara att man fick åka högre upp. Och ja visst, det är ju inte som då Cataclysm, där man verkligen har sett till att få liv i det gamla igen, men
ändå så tycker jag ändå att Lich King försökte ändå göra det mer. Vi har ju det med Caverns of Time väl i Wrath of Lich King. Det finns också Calling där, ja, Caverns of Time. Precis, men det fanns ju i Burning Crusade också då. Ja. Med Dernhold och... Ja. Man vill ändå liksom hålla det i serien, man ville gå tillbaka lite till ja, Vanilla. Ja, men precis. Alltså, för att det var väl deras försök här i Wrath och Burning Crusade att faktiskt ändå hålla sig, alltså på något sätt till de gamla zonerna, att försöka integrera gammalt eller så här nytt i gammalt helt enkelt. Men det tycker jag då framförallt man har gjort i Cataclysm nu, där man verkligen så här gått tillbaka gamla världen, Cataclysm helt enkelt, alltså förstörd, brinner över hela Deathwing och liksom ställt till det. Att där zoner verkligen revampar allt. Mm. Man, även om man då har sett hela världen som jag tyckte om, utforskade väldigt mycket i spelet för att se allt, ville bland annat bara få fylla ut kartan för att kunna se allt, men att så här, sen kunna gå tillbaka i alla zoner igen och titta och fortfarande kunna se något nytt, plus att man då även med de nya zonerna som var då 80-85 som man spelar nu i Cataclysm, så var de liksom bland de här gamla zonerna i tidigare inte nåbara delar av de där. Mount Hyjal menar du väl? Mount Hyjal, Twilight Highlands, mm. som då är... Var ligger nu det? Det ligger liksom så här vid Lockmoden och alla de här. Precis ovanför någonstans i alla fall. Just här att zonerna var mer bland det gamla. Mm. Att du var tvungen ofta då att passera allt det gamla som du har varit i på lägre nivå. Plus att ja, det blev mer liv i Azeroth igen, för att det var där huvudfokuset var. Även om vissa zoner inte var inom liksom så här, utan du åkte därifrån, så tycker jag ändå att ja, det var ett steg i rätt riktning med att försöka integrera här världen igen. Det i sin tur tar ju klart allt fokus från Northrend och Outland, som det är ju liksom så här helt utet nu. Vad jag vet, jag har inte spelat det på ett tag nu, men det är så som jag har förstått det. Ja, det är Outland, liksom så här, Outland finns ju knappt, det är bara en zon man måste gå igenom liksom. Ja, precis. Alltså, då fanns det liv, men sen har man då det som en gång tog livet från Azeroth, som sen i sin tur då till livet från Outland kanske då, eller det var, man hade nog ändå mer folk i Outland under Wrath of the Lich King för att det ändå var så nära i nivå. Mm. Men nu har man verkligen så här, nu är ju Outland bara ett mellansteg innan man kommer till Northrend och tillbaka till Azeroth då med de högre. Frågan är ju hur alltså Northrend, om man tittar på Dalaran där till exempel, så är ju den nästan helt död nu. Ja, jag vet. Jag tror till och med man har gjort om mycket där bara för att man ska kunna använda den på ett annorlunda sätt. Mm. Och jag tror det är det man gjorde med Chatrat också på något sätt, för att ändå försöka motivera folk att använda det gamla. Men det är väl mycket det som jag kan se som stora nackdelar med just Warcraft, att, eller World of Warcraft, att vissa zoner helt enkelt vid någon tidpunkt så bara så här, det blir bortglömt. Ja, nu bara skiter vi i det liksom. Det jag skulle vilja se då kanske med att man i fortsättning försöker ändå integrera gammalt på något sätt. Jag vet inte hur, men det känns som att det är en så stor värld, levande, snyggt, att liksom ändå se till att man åker omkring. Inte bara för achievements och så här som det finns i spelet, utan att få spelarna att besöka gammalt material. För jag tror det skulle vara bra, för att nu det är väl just vid högtiderna ja, brukar de alltså ofta. Det är väl ett bra sätt också, men det är inte många som kanske motiveras av det. Även om det är ett definitivt bra sätt. Så vi hade ändå velat se mer, jag vet inte, placera så här PvP-zoner i gamla delar av världen som liksom knappt besöks. Det hade ju varit, jag tror det hade gynnat mycket exempelvis. Eller så här nya instanser, så här mitt i gamla, det tror jag de också har börjat med. Jag tänkte på, jag ska gå tillbaka lite här, att just det som vi sa med att det har känts att det blivit lite enklare. Mm.
något som var väldigt, alltså, jag antar att det var både med Vanilla och vad ni kunde säga var att klasserna, alltså man tittar på en paladin så skulle han hela. Ja, princip. Exakt. Och tittar man liksom, ja, tittar man på vilken klass som helst så hade de sina mål liksom, att de ska göra, nu för tiden kan du göra nästan vad som helst med din klass. Ja, precis. Alltså de har ju som sagt tillgängligheten att du har större möjligheter att spela det du vill spela utan att det så här känns som att du tar en plats i raidgruppen som någon annan egentligen skulle haft. Spelar du din klass bra, spelar du din då spec bra som du har valt, så har du liksom en plats. Det förutsatt att du liksom inte är en 24 DPS när ni liksom inte är liksom så här. Och det är ju kul. Jag spelade då en elemental shaman på min tid i Burning Crusade som egentligen inte alls var optimalt att använda i en raidgrupp på 25. För den låg, om man ser till så här en nivå så här, där de kan ligga på max, så kunde de ju inte nå upp riktigt i klass med så här warlocks och mages i DPS. Men då kunde jag ändå liksom på DPS-mätarna och så här i raids ligga hyfsat med dem som var rena DPS-klasser. Fördelen att ha då en elemental shaman, det är ju att du kan ju helt enkelt assistera så mycket i alla de här raiderna, alltså mot bossar, att du kan så här heala lite om det skulle vara värsta situationerna där det verkligen behövs. Men visst, du kanske inte ska behöva heala, du ska kanske bara DPSa, men ändå kunna anpassa sig mer. Och jag tror att man har mer i någon senare helt enkelt gjort att en elemental shaman ska liksom kunna vara DPS och kunna mäta sig. Jag vet inte om det ligger på samma nivå nu, men förhoppningsvis ligger det närmare än att man ska behöva kämpa bara för att man är en annan klass. Jag är väldigt liksom, lite ironisk, eller kan man till slut säga det, att jag spelar ju som paladin. Och när jag startade så hade jag inte någon aning om vad den klassen egentligen var. Utan då fick jag reda på det liksom precis innan jag skulle dinga här, 70 var det då. Att ja, men du ska hela. Jag bara, nej, men det vill inte jag göra. Nej, precis. Så nej, men jag har ju hela tiden gått retribution. Ville vara det, och så ja, det var ju ingen som ville ha mig. Alltså. Nej. Och, nej, retribution paladins var ju verkligen på den tiden ingenting att ta ut. Det fanns ju inte direkt någon marknad för dem, om man säger så. Det fungerade i PvP i vissa. Precis, där var de bra, men inte i PvE, så fanns det liksom inte något sätt att mäta sig med de andra miliklassarna. Det menar jag också, att gearet fanns ju inte heller för en rätt. Nej, paladin. Precis. Det har de ju faktiskt det finns efterhand. Alla, ja. Ja, men det har de gjort med alla, att så här att det var inte, innan var det antingen du spell power eller healing eller så här, nu jag tror att man befinner sig att nu är det inte läckt bara för de klasserna, och så här att det är mer gjort så att man ska kunna vara det man vill vara.